Det var ju som ni hörde Din soldat med Albin Jonsén, och det var också Kristina Amparo som vi hörde sjunga. Den här låten förändrade ju ditt liv, kan man väl ändå säga. Välkommen hit. Tack så mycket. Det gjorde den. Det gjorde den verkligen. Du har hållit på och gjort en olika grejer, men plötsligt så bara säger pang och så. Precis. Är du överallt. Precis. Men det är så där, utåt sett så är det från ingenstans. Men det var inte. Nej, men jag har jobbat liksom hårt under nästan 10 år. Mm. Och sen har det blivit seriösare och seriösare. Liksom. Men de senaste 5-6 åren har det varit ganska fokuserat på musik och liksom skriva. Men då har det varit att du har rappat. Jag har rappat, ja, precis. Jag har försökt sjunga någon gång, men då säger producenterna bara... För det är två helt olika saker egentligen. Ja, jag är inte riktigt där med sången än. För jag gillar ju verkligen det här, där du också med Kristina, att det är den här mixen. Vi ska få höra ett exempel på det snart. Men för det är ju verkligen det som gör att orden när man rappar går fram så tydligt. Jag tycker också det. Jag älskar ju poplåtar och älskar poprefränger. Och vi försöker mixa mellan rap och pop. Så därför har det varit väldigt viktigt att ha melodiösa refränger. Liksom. Mm. Sen så är det inte jag själv som sjunger. Det finns ju spännande saker att prata med dig om. Jag vet att du är väldigt öppen med att du har ADHD. Mm. Som både är en tillgång och kan ställa till det, har jag förstått. Ja, så på vilket sätt är det en tillgång? Därför att jag tycker att jag får ut någon slags kreativitet av att ha lite överskottsenergi och rastlöshet. Och försöker förvandla det till någon slags kreativ... källa sådär. Mm. I skolan då? Var det en tillgång där? Eller blev det Nej, det skulle jag inte säga att det var. Eftersom... Där var det inte så bra. Nej, så är det ju format efter en viss norm hur man ska liksom sitta still och bete sig sådär. Ja. Och då blir det problem. Då blir det problem. Ja. Hur hanterar du det? Hittar du något sätt att hantera på? Jag har alltid idrottat och rört mig och tränat och liksom motionerat mycket även när jag var liten. Och sen nu i vuxen ålder så har jag fattat att det blir lite som en medicin eftersom jag inte medicinerar mot ADHD. Så att det är en jätteviktig grej. Att liksom, och det gör du fortfarande? Ja, röra på mig. Mm. Och det hjälper? Det hjälper. Det är också spännande när du säger att det blir en kreativitet som du verkligen blir också en källa till idéer och energi. Mm. Men du, det andra som jag tänkte som är spännande och som har blivit, kan man säga, upphovet till en låt som vi ska få höra här snart. Det är ju, du är ung. Mm. Hur gammal är du? Jag är 25 nu. Och du fick barn för 3 år sedan. Exakt. Din son. Ja. Det är väldigt ungt. Det är ungt. Ja. Idag är det väl ganska ungt med tanke på att snittåldern blir högre och högre för första barns föräldrar. Och då blev det en jättedramatisk förlossning. Mm, där stod du, som män brukar beskriva, helt hjälplös, maktlös. Ja, precis. Man känner sig ganska maktlös. Vad var det som hände? Min fru fick havandeskapsförgiftning, som är ganska vanligt. Men det ofta kommer lite senare i graviditeten. Men nu kom det i vecka 30. Alltså 10 veckor innan. Och det är ju livsfarligt om det får fortsätta. Ja, precis. Och det finns ju inget sätt att bota det förutom att plocka ut barnet. Då. Liksom det är då man blir av med det. Så att det blev en liksom ambulansfärd helt enkelt. En akut kejsarsnitt. Hur känner man då? Då tror man, är man rädd att det här... Ja, alltså man är för första väldigt chockad. Mm. För att, även fast det var liksom 10 veckor kvar. Men man hade inte riktigt gått in att man skulle bli förälder helt. Utan man tänkte att man skulle ha 2 månader till och liksom smälta in allting. Sådär. Men... Sen var det dags helt plötsligt. Och sen var det ju framförallt att vi visste inte om sonen Frank då skulle överleva. Nej. Eftersom han var så liten. Hjärtljuden gick ner och precis. Stor de slår jättefort när de är sådär små i magen. Och sen så, jag tror att det gick så här från 170 till ner på 50. Oj. Och då förstår man ju, även jag som inte är läkare, att det här är inte bra. Liksom. Mm. Så att det var då kritiskt. Står du bara där och det är helt andra människor som jobbar. Du kan inte precis, göra någonting. Precis. Mm. Då får man lämna. Då väntar man på det där som är så härligt att höra skriket. Ja, precis. Vad sa läkaren? De sa ju det att hör ni att han skriker, då vet ni att han lever. Liksom. Mm. Och det blev något väldigt starkt. För att det där lilla skriket blev ju världens största på något sätt. Då kanske du tålde att han skrek sen hela tiden. Ja, absolut. Du fick den här lilla bebisen. Mm. Fick han ligga kvar där då? Ja, vi låg på intensivvård i en månad och sen så en månad till med vård i hemmet och sådär. För han vägde, han gick ner till 900 gram. Oj. Och då är man ju inte så jättestor liksom. Så att, Men det har gått bra, det är 3 år sedan. Mm. Hur mår Frank idag då? Han mår topp. Han är busunge. Ja.
Och du är pappa, då kommer vara ung pappa jämt egentligen i förhållande till honom. Ja, kanske. Ni kommer ju växa kappan. Ja, precis. Nästan. Vi kommer spela tv-spel snart. Ja. Så det blir perfekt. Finns det fördelar som du ser? Dina kompisar är väl inte i din ålder pappor? Nej, inte i min ålder. Jag har några vänner sådär, men de flesta som har barn är äldre. Och nu umgås man ju när man har barn mest med andra föräldrar. Mm. Det blir lite så. Så att de flesta är äldre. Men det är klart att det finns fördelar. Jag tycker det är jättekul att jag har ett helt liv framför mig med en son. Liksom. Det känns ju jättemäktigt. Och sen så är det också att man lär sig väldigt mycket om sig själv. Ja, vad lärde du? Nej, men man får ju liksom lite mer inblick i vem man är och liksom hur man fungerar. För det är ju för alla som blir föräldrar, oavsett om det kommer tidigt, så är det en process. Liksom. Mm. Helt plötsligt så är det någonting annat som är mycket viktigare än en själv. Mm. Ganska skönt att kliva ur sitt jag. Ja, precis. Mm. Och jag tycker att det känns mäktigt att få lära mig det i så här ung ålder. Mm. Och sen såklart som jag pratade om förut så kommer det vara kul när han blir äldre och jag fortfarande är liksom runt 30. Hur, omgivningen då? Vad sa de när de hörde att du var 23 år och skulle bli pappa? Det fanns nog delade meningar om det, men de är runt omkring min familj så där, närmsta har ju tyckt att det var jättekul. Men sen är det klart att det finns lite kompisar och så där som undrar vad man tänker med egentligen. Men du känner du att du är begränsad på något sätt? Dina kompisar pratar om helt andra grejer delvis kanske? Ja, alltså det kan man ju känna att så här, vad det skulle vara skönt att ha en söndag då man inte liksom ska gå upp klockan 7 och göra välling och så här. Det är klart, det tror jag alla kan känna som har barn. Ja, absolut. Men på något sätt så överväger mogen, när det kommer en liten gullig unge som säger så här, pappa jag älskar dig, då försvinner allt sånt där liksom. Mm. Och så har du fått nya kompisar förmodligen, ja, som har samma erfarenhet som ja, du. Precis. Du, vi ska strax få höra din nya låt. Mm. Och det är ett väldigt spännande samarbete här som du har. Mm. Och du får berätta vem du bondade ihop dig med. Ja, jag började jobba med Mattias Andreasson för 1,5 år sedan. Som har varit med i EMD som var en popgrupp. Mm. Och gjort... Ni kommer från helt olika håll musikaliskt. Ja, verkligen. Vi kommer från väldigt olika håll, men jag tror vi har väldigt lik smak. Sådär. Och Mattias har ju varit en del av en kommersiell popgrupp, men sen har han gjort annat. Jag ska prata mer med honom tillsammans med dig alldeles strax, men det skulle vara spännande att höra låten som är tillägnad din son Frank. Yeah. Varsågod. Tack. Och ställ dig på golvet. Tack. Och gör dig i ordning. Och då kan jag säga att det är också alltså Mattias Andreasson som många känner igen förstås från EMD. Och sen är det Emanuel Hailemariam. Härligt. Låten som är tillägnad sonen Frank och hans dramatiska födelse. Välkomna hit, Albin och Mattias. Det är poppen som har gift sig med hiphopen, får man säga. Ja, just det. Precis. Och ett väldigt lyckat samarbete. Välkommen, Mattias. Ja, tack så mycket. Ja, det är väldigt häftigt, sa jag, just med den här skönsången och så rappen. Alltså då, man får verkligen fokus också på texten genom att du sjunger. Ja. Ja, det känns som det funkar bra. Ja. Verkligen. Hur hittar ni varandra? Jag headhuntade Mattias som producent. Nej, men lite så var det. Jag har hört Mattias var med i Melodifestivalen som solartist för några år sedan. Med en låt som jag tycker är jättebra. Mm. Och sen så bad jag egentligen om att få kontakt med Mattias. Sådär. Så det var en sånt jobb. Liksom. Mm. Hur känns det? Du är inte riktigt front nu, fast ändå kändes det som att du är det här. Ja. För att du är ju viktig i låten. Ja, visst. Nej, men jag tycker det känns bra. Jag har känt lite så med hela den här EMD-grejen också. Jag har gärna tagit ett steg tillbaka. Ja, just det. Så att, men det är en väldigt stark text och det tycker jag är så bra att texter inte bara är någonting som liksom ska lyfta musiken, utan texten är viktig också tillsammans. Det tycker jag är ju en stor grej med Albin och som jag gillar med när vi skriver låtar, är just att texterna är väldigt bra, liksom, blir väldigt bra. Det har gått bra redan. Mm, det har börjat jättebra med Frank-låten. Ja, och det ser ut som det rullar på som 17. Vi pratade om ADHD här och det är intressant, för det pratar man så mycket om nu för tiden, och Albin säger att det är en tillgång i hans kreativitet. Och sen är ju, jag vet inte om det gäller dig, men en del ADHD-personer kommer för sent och slarvar bort grejer och sådär. Är det så? Nej, men tidigare är det ju bra på att passa här. Mm. Men just grejer, så här, materiella saker, det kan försvinna lite ibland. Så man får hålla ett extra öga. Du håller ett extra öga? Ja, jag får precis. Mm.
Och jag vet, det var till och med så när du skulle på smekmånad, va? Ja, vi missade flyget. Ja, det var, ja, det finns några sådana exempel. För du gifte dig ganska nyligen i höstas. Precis, i höstas, exakt. Alltså, det blir ju lätt att man hamnar i det här. Man ber om ursäkt och ber om ursäkt och så. Mm. Men har du något trick för att försöka se till att de här grejerna inte händer? Missa flyg och så är ju rätt stora grejer. Ja, alltså, för mig funkar det väldigt bra att skriva ner, så, alltså, använda kalender. Det är ett jättebra sätt. Mm. Nu har man ju en kalender i mobilen som alla har. Liksom, så att man noga kollar den hela tiden. Ja, och skriva ner också. Även om det är så här grejer som man tror att man kommer att komma ihåg, så kommer man inte göra det. Utan skriva upp när taxin ska komma eller så här, allt möjligt. Mm. Så man har koll så. Och sen så tror jag att inte använda det så mycket som en ursäkt. Nej. För att man missar grejer eller tappar bort saker. Men inte vara så himla hård heller mot sig själv. Nej. När man väl gör det. För det är lätt att man känner sig som en dålig människa, och det är inte det man är egentligen. Liksom. Känner du av det där att det är mycket energi och kreativitet och sådär också? Hos Albin? Ja, absolut. Men han är ju liksom inte, det är inte den ADHD som jag. Jag hade ju ingen koll på vad ADHD var egentligen. Jag trodde att generellt sett så är man väldigt så här, wow, överallt hela tiden. Men man märker, alltså, jag hade ju ingen aning om det förrän han sa det. Och sen har jag med tiden då fattat just de här grejerna med att tappa bort saker. Ja. Var det bra att han sa det? Ja. Du kan mer förstå varför. Ja, jag kan absolut. Jag förstår ju det varför. Att du kan ha lite mer förståelse för varför jag stoppas. Du är hur ser ditt liv ut nu för tiden då? Mitt liv är med Albin. Mm. Varje dag. Och hur ser fördelningen ut? Vem gör vad? Alltså, när vi sitter i studion och jobbar. Jag är ju med ute och spelar. Turnerar också. Ja. På turnén då. Men annars när vi sitter i studion så sitter ju och producerar och gör musiken och vi är ganska effektiva när vi jobbar. Albin sitter och skriver text samtidigt. Så det funkar väldigt bra. Verkligen. Mm. Vad händer nu då? Den här låten är, det här barnet är redan färdigt. Ja, så att säga. Precis. Vi håller på att jobba. Jag ska släppa en debutskiva i maj. Ja. Som jag och Mattias gör ihop. Som vi har gjort hela tiden. Och sen så blir det en sommarturné. Mm. Så vi är fortfarande ute på en vinterturné. Men det kommer ett break och sen blir det sommarturné. Mm. Vad kul. Mm. Det ska bli väldigt roligt. Och ni hade ju några tjejer här. Inte minst Cleo bland annat. Ja, som cool. Talade mycket om vad som hade hänt på Petri Guldgalan. Ja. Att det var ju väldigt många tjejer som vann. Ja. Och med all rätt. Ja, med all rätt. Och sen kom det så mycket fruktansvärda tweets. Ja, har ni följt det där? Ja, jag såg det. Jag blev sjukt irriterad. För jag tycker det känns också så himla tråkiga kommentarer som pratar om kvotering. Det var en gala där publiken röstade. Mm. Publiken väljer sina favoriter och de har röstat på dem de tycker var bäst. Och i år var det 8 av 9 tjejer. Mm. För att de var bäst. Mm. Det är inget snack. Och det tyckte du, ni båda lätt. Också? Alltså, jag tycker det är en sjukt tråkig grej faktiskt. Och det är ju killar då som gör det här. Varför blir det så här? Och det var mycket om deras utseende och kroppar. Jag tycker det är idioti. Jag har inget annat att säga faktiskt. Är det en märklig reaktion. På. Och sen är det ju också så att även om de vinner så är det killar som bokas utav bokarna. Mm. Det är ju häftigt om det är båda könen på scenerna runt om på turnéer. Vi har ju fått äran att åka mycket med Kristin under sommaren och lite under hösten också. Ja. Och göra gigs ihop. Och det har varit så himla roligt att få den liksom, erfarenheten med henne som är en fantastisk scenpersonlighet. Mm. Som jag har lärt mig otroligt mycket av. Hur man tar en scen, hur man tar en publik genom att kolla på henne. Mm. Och samma på Petri Guldgalan. Det var så fantastiska uppträdanden där man blev väldigt inspirerad. Så att jag tror att det här med bokningarna, eller jag hoppas det, att det kommer också liksom jämna ut sig. För att det finns så många duktiga tjejer. De sätter nu mycket kraft bakom det här. Jag hoppas det. Vad har du för förhållande till rap? Alltså, jag har väl lyssnat lite sådär, men inte lika mycket som Albin. Nej. Gillar du det? Ja, absolut. Yeah. Mm. Ja, men ni lär er av varandra, det är jättespännande. Mm. Hörrni, låten, jag tycker den var jättebra, som handlar om din son Frank. Och sen blir det ny skiva och turné. Yeah. Lycka till. Tack.